man ta ett så kan vi börja brottas lite på matta ett igen. Om alla avlägsnar sig därifrån så är vi snart redo att köra igång matta ett. Kan vi lämna matta ett? Tjejer som sitter kvar där. På matta 1 kör vi match nummer 206. Knatta 35 kilo, plats 3 och 4. Rasmus Kristensen, Lundmarus BP, Rötre Kom och Leon Eliasson, Sundsvalls AIK, Lundbro. Kom igen Anton! Där får man höra bra. Anton, bra! Bra Johan, bra, bra, bra! Bra! Var det Jogen? Ja, mycket bra! Hej alla Anton, upp igen! Johan, Johan, Johan!